Tjena allihopa och varmt välkomna ska ni vara tillbaks till kanalen. Och idag så har jag någonting riktigt jävla fett. Det är så att det här är mitt lag. Jag har alltså ett lag med bara ikoner. Det är 11 stycken ikoner. Och vi ska köra en match med det här laget. Det är alltså 11 stycken ikoner. Jag ska inte få förlora med det här laget. Även om de egentligen spel för spelare inte är så överdrivet bra, så är det fortfarande ett lag med 11 ikoner. Jag ska inte få förlora. Liksom även om jag klåser på högerback och liksom Nakata, så ska det inte gå att förlora. Så att jag kommer inte dra ut på det alls, utan vi kommer hoppa in i en online turnering. Vi alltså, ni ser här, vi har en ny fräsch grupp. Vi kommer köra en match med ett helt ikonlag och se hur det går. Om ni vill se mig försöka liksom vinna en titel med det, så kommentera det, så kommentera olika nya roliga saker jag kan göra, olika videos ni vill se på, olika liknande. Så får ni en like och så vidare. För att det här är ändå rätt fett att köra med 11 stycken ikoner. Så kommentera olika videos ni vill se mig göra, lämna en like, prenumerera om ni är nya så får ni se fler såna här roliga challenges. Så det blir nice. Jag känner mig lite så små trött, lite små hängig och så vidare. Så att okej då, nu ska vi se vad han har för lag. Om han bara tycker klar. Där har vi, hans lag är okej, han har Messi, han har Ronaldinho. Annars har han inte mycket alls. Så där. Mina ikoner kommer döda honom, all right? Vi ska döda. Okej då, nu kör vi. Hernandez. Hernandez får ni igen. Hittar in den, nej, Rami. Nu får jag också chans att testa alla ikon som jag har. Får se om vi kanske är någon som är hidden game. Nakata kanske är grym liksom, vad vet jag. Hernandez, du ska snabbare än Contrao. Alltså Contrao blir outsmokad. Hernandez bara löper på, bara trummar vidare. Klåse på ytterbacken. Kolla där, klåse till Ronaldinho. Ronaldinho som, oj, ankle breakers. Och så placerar han in den, fan. Johansson är där. Vilket gör okej, fan i svensk i alla fall. Nakata bröt den fint. Hittar ut till Ronaldinho som hittar Hernandez. Så släpper 1-0! Sådär ja! Kom igen nu, det är så enkelt är det när man har ikoner i laget. Vi kontrar snabbt. Lineker, det är inte offside. Lineker. Nej! Den måste bara gå in. Nej, Messi glider förbi. Han, vad gör han? Nej. Ah, Piaka. Sweet. Hernandez. Till Maradona. Klinker. Som sätter det på honom. Där har vi det. Så nice. Kom igen alltså. Vad ska jag göra mot ikonerna? Vad ska Messi göra mot mina icons? Hernandez löper. Han får en väldigt fin boll. Vi drar en chip. Och den var högre än Ramos straff. Maradona glider förbi enkelt och hittar in till... Vad fan. Okej, Hernandez, nu har du chansen. Om vi ska göra mål. Jag vet inte varför jag går ut så långt till kanten för. Där fuckade jag upp det. Okej, halvlek. Det är svårt att fokusera när jag är så slut i huvudet. Men vi förstör honom. Okej, vi smiskar sönder han. Vi ska se om vi kan få se statsen här. Om han bara trycker. 5-1 i skott. Och det skottet hade han inte ens på mål. Och det var inte ens innanför straffområdet. Så att vi har det här. Okej, han har slutat spela. Ja. Vi springer runt lite och ser ifall han börjar spela igen. Annars så okej, jag tror att det kommer bli så att han blir så kickad för inaktivitet. För att han har inte startat än. Jo, nu har startat han, okej. Nu är match igång igen. Och då råkar jag passa till han helvete. Okej. Det var hans första, det var hans farligaste läge till sånt här. Hernandez.
Så ja, 3-0. Det är så där vi rullar. Det är så vi rullar. Kata, hitta Hernandez. Gena katten assist. Så ja, 4-0. När katten assist också. Jag har en respekt för den här katten, för jag tyckte så synd om honom liksom. Tänk om varma katt liksom, alla blabba ledsna den här packan. Det är inte kul. Hashtag protect den här katten. Och Ronaldinho får in en enkel 5-0. Och han pausar, vi bör få en rage quit nu tycker jag. Niklas Pell, du har ingen chans att vända det här nu. Flyings Afro leder med 5-0. Och vi har en rage quit. Så där ja, vi får ett enspelarpaket. Och nu är det så här. Vi har ett lag med bara ikoner. Om vi inte får en ikon i det enspelarpacket, då är, jag vet inte, ni kollar på det här, är ni skyldiga mig en ikon på FIFA 19. Så vi öppnar, kan vi få en ikon på Pelé skulle sitta fint i laget. Vi får en plats. Men det var faktiskt allt för den här videon. Så att jag får tacka er så mycket för att ni har kollat på den. Det var ändå kul att spela med ett helt ikonlag. Om ni ser mig göra lite sådana här challenges, köra med, jag vet inte vad ni vill, ni kommer att kommentera, köra med ett helt målvaktslag eller vad det nu är. Så kommentera, lämna en like, prenumerera om ni är nya. Så om ni vill se mig köra helt jävla week, hela VM run i ikonlaget, så kommentera det också. Om ni vill se mig försöka vinna med det. Men det var för den här videon, tack för att ni kollat. Ha det bra, hej.